är era vikarie idag. Och jag har ju inte varit här förut, så jag tänkte att jag kanske skulle kunna få veta lite mer om er. Vi tar ett varv här. Jag heter Mona och jag går i Sumba. Din tur. Jag heter Tobbe och jag spelar fotboll. Ja, vad kul. Ja, din tur. Jag heter Jonas och jag går inte i någonting. Men jag tyckte jag såg dig här om dagen. Jag var och dansa Zumba, dansar inte du ballett? Okej, jag går i ballett. Vilken resa han är. Ja, gud. Var är din rosa kjol? Var är din rosa kjol, frågar jag. Jonas, jag ville bara be om ursäkt. Egentligen det är inget fel att dansa ballett. Och jag skulle vilja att vi blir vänner igen. Idag är jag tillbaka igen. Och idag så ska vi prata om Europa. Och jag undrar bara, vet någon här vart Moskva ligger? Ja, ursäkta. Där kommer ballerinan. Nej! Ursäkta för förseningen. Det är inget fel att dansa ballett. Han ska få göra vad han vill. Vad handlar det här om? Han har blivit nätmobbad av det här från klassen. Ja, då tycker jag att vi borde ta ett allvarligt möte om det här. Ja, vad var det egentligen som hände nu då? Det visade sig att Jonas gick i ballett och sen så började klassen skriva elaka saker på nätet. Oj, det var dumt, men jag tror nog att vi måste ha en liten genomgång hur man uppför sig på nätet. Ja, vad har vi kommit fram till nu då? Vi ska inte nätmobbas och vi ska ta bort vad vi skrev och så ska vi säga förlåt. Mycket bra.